Marbella Playa Camping. Det är där vi har stått nu i 3 månaders tid. Och nu ska vi lämna och åka hem till Sverige. För nu har vi varit iväg för länge från Sverige. Men nu är det så att de har blivit uppköpta. Och det är nya ägare. Och då ska allt rivas på den här campingen. Allt! De ska lägga om hela rörsystemen och allting. Vad är det för något? Ja. Och det som är det charmiga med den här platsen är att campingen är att det bor spanjorer här på heltid. Och så man får liksom känna spansk kultur i form av att man bor på en camping då. Och även hola. Campingkultur, hur det funkar. Och så ser man en pingvin som står och skålar här. Men då är nya ägarna, de säger allt ska bort. Vi måste bygga om hela systemet from the ground up. Vilket är trevligt. Hola. Och det kommer bli skitbra, men det gör att de kommer riva såna här som har byggt in sina villavagnar, in sina husvagnar, och de har små mysiga stugor så. Eller ja, uteplatser, och en del har ju byggt in alltihop på hela platsen av de här. Och det ska bara rivas ur marken. Eller ja, de får ju flytta ut själva först. Och så ska de bygga om. Bygga nytt. Fixa till. Och det är ju trevligt. Men tråkigt för dem som har bott här i 30 år. Och haft sommarstuga här i 30 år. En del bor ju här på heltid också. En del har det bara som sommarstuga. Och då känner man ju grannar, de som bor här sedan länge. Så det är lite tragiskt här på campingen faktiskt. Italienare, det har vi inte sett mycket av i det här hösten. Det har varit spanjorer, tyskar, några svenskar, fransmän då såklart, UK-are. Här går vi. Nu är det kattområde här. Så här stod vi ju i somras, eller precis mitt emot. Och Villa Maria del Carmen Cordoba. Står det adressen där till och med. Eller ja, adress. Men, så allt det här ska rivas. Alla de här gröna grejerna. Och det är lite tragiskt, men ändå bra. Här har vi en svensk stor campingbuss, vad heter det? Något sånt. Så det här är precis nyrivet, det här området. Jag var inhägnat och så stod en husvagn i mitten där. Och där står en husvagn som är upphallad utan däck just nu. I häromdagen så small det däcket, ena däcket. Här är ju våran närmsta granne. Allt det här, de är ledsna nu. Hola. Hola. Så här ser våran plats ut nu. Vi har rivit allting, men det är ju bara av vårt eget bevåg att vi river och skickar in det. Men det är lite tråkigare för de som har stått här länge då. De där borta, det är Mats och Eva. Men att i alla år haft den grannen, eftersom de har ställt sig här varje år. Nu måste Mats och Eva hitta ett nytt ställe för jul och nyår. Eller jul, nästa vinterhalvår kan man säga. Och då får de inte de här grannarna som man har haft som stabilitet i många år. Men campingen är också från, jag vet inte vilket årtal, men det är sunkigt och det är liksom, ja, det blir ju tokigt på ett sätt. Men de hade behövt göra om servicehusen här till exempel. Hur som helst, nu har vi i alla fall packat klart för att åka. Vi kommer slänga den här mattan som jag nämnt tidigare. Och vi har packat in allting där, vi har gjort i ordning där. Vi har gjort i ordning till och med i det lilla facket där. Där vi lagt in en grön matta längs med i hela facket. Skitnice. Vi har haft med oss den gröna mattan i jättelänge. Igår kväll
så satt jag och torkade ur allt, hela det här området. Vad heter det? Förarhytten. Han torkade allt. Och sen när jag var klar med det, då stängde jag igen, fällde ner sängen. Och så hade Sara somnat på grund av sin huvudvärk. Då gick jag in dit och satte mig och drack lite. Därför kanske det syns att jag är lite bakis nu. Men, ha en fortsatt trevlig dag. Vi ses.